Vi bara kör! Hej och mycket varmt välkomna till en ny video med mig, Pistaman. Idag ska vi göra en haul-video, yeah! Jag har beställt lite grejer ifrån Church Store. Den här videon är helt osponsrad. Detta är t-shirtar som jag har köpt för egna pengar. Och betala för frakt och allting. Fast frakten var gratis för man beställde typ extra antal grejer. Skitsamma. Jag ska ta och visa vad det är jag har köpt. Jag älskar t-shirtar. T-shirtar är typ det bästa plagget. Speciellt nu på sommaren. Kolla här. Det är så snyggt. Fredagen den 13. T-shirt. Nice. Nu ska jag ta prova också. För att jag har köpt alla i medium. Tycker de är bondbränna. Så där ser den ut på. Fredagen den 13. Grymt snygg. Vi fortsätter. Howlen. ZZ Top. Ett av de mina favoritband. Som jag typ alltid lyssnat på. Tres Hombres. Thank you very much. Ni som har sett Breaking Bad, ni känner igen det, ni kommer tycka att den är bra. Los Perros Hermanos. Och official Breaking Bad merchandise. Så det är nice. Typ alla de här grejerna är official merchandise. Vilket är typ det bästa med Church Store. En t-shirt, jag tror att varje t-shirt kostar typ 180 spänn. Ja, sånt. Okej, det kanske är pricey för en t-shirt. Men eftersom det är official tänkte jag, what the fuck. Ghostbusters. 1984. Och det fanns även en med bara loggan och inte 1984. Men eftersom jag är född 1984 tänkte jag, varför inte ha den? Alltså Ghostbusters, typ en av de bästa filmerna ever. Och sen blev det en retro-stylad Star Wars t-shirt. För att jag tyckte den är snygg. Och vem tycker inte om Star Wars liksom? Och sen, sist men absolut inte minst, en ny Turtles t-shirt. Jag har ju min gamla. Jag köpte ju en Turtles t-shirt när jag var i USA med Evelyn förra året. Som ser ut så här. Som är jättetunn och jättemysig. Det här, lite tjockare. Alltså det är så vanlig standard t-shirt. No. Men. Boom. Som ser ut så där. Med Michelangelo på. Och så står det Party Master since 1984. Igen! Jag bara, 1984, bästa året. Både Ghostbusters och Turtles. Där är mina snyggaste jävla t-shirtar. Fan, jag är skitnöjd. De är skitsnygga. De är snyggare i verkligheten än vad de var på nätet. Den här är nog den som jag har sett fram emot mest. För att den har jag velat haft sedan Breaking Bad kom med den t-shirten. Och det är nice eftersom det är official merch. Det var allting som jag hade att visa er idag. Men, innan ni stänger av, fortsätt fasen. Jag ska ha en Q&A senare i veckan. Så att skriv alla frågor ni kan komma på till mig här i kommentarsfältet på Instagram och allting sånt. Så, och på Twitter. Så tar jag upp det i den videon när den kommer. Ha det så bra! Så ses vi! Och så ska man vänta sen några sekunder för att man ska så här lägga upp. Liksom, här ska vara en video och där ska vara kanalen och så måste man trycka liksom överallt. Men ni vet det vid detta laget. Såklart.